Tomrummet efter Lasse Berghagens död är stort, och sorgen efter stjärnans bortgång har drabbat många. För en tid sedan var det dags för hans begravning i Hedvig Eleonora kyrka på Östermalmstorg i Stockholm. Då fick Lasses vänner, släktingar, döttrar och hustru ta farväl av honom. Lasse och Eva Berghagen hann vara gifta i nästan 50 år, och stod vid varandras sida genom vått och torrt. I programmet, Sista ordet, med Mark Levengood berättade Lasse innan han dog om din djupa kärlek till Eva. Hon är en underbar hustru, hon är en go-kompis och en otroligt bra mamma till Maria, och som jag är oerhört glad över att jag får älska och får kärlek av, sa han då. Nu bekräftar Hänt att paret år 2021 gjorde en justering i sitt äktenskapsförord. Tidigare hade de nämligen inskriven enskild egendom i sitt äktenskapsförord. Men 2021 vadde de att samtliga ägodelar skulle ingå i giftorets gods, vilket innebär att det ägs tillsammans. XX och XX överenskommer härmed att tidigare av oss ingångna äktenskapsförord ska upphöra gälla och att hädan efter all vår egendom ska vara giftorets gods och att således ingen enskild egendom ska förekomma i äktenskapet, står det skrivet enligt sajten.